up guys, this is Crap Game from Coastal Airsoft coming to you with a short game that we had to introduce to Winter Games here in Finland. Enjoy! Tiiä! Niiä! Ottaa! Bang, bang! Vem hade vi med oss nu då? Upp, hit! Jag svär att jag träffar honom. Yep. Håll den ner. Okej, skit. Kontakt, kontakt, kontakt.
Tog jag det? Ja. Kom han, jag såg. Game over!